fredag, långfredagen. Fredagskvällen gick Herren till Getsemane och bad. Min fader, om det är möjligt, låt denna kall gå ifrån mig. Dock inte som jag vill, utan som du vill. Han bad tre gånger medan lärjungarna sov. Och på grund av den starka emotionella smärtan som Jesus led av blev han svett som stora bloddroppar. Sedan kom en mängd människor med svärd. Judas gick fram till Jesus. Hälsningar, rabbi. Och Judas kysser honom med förräderikyssen. Judas hade gjort en överenskommelse med soldaterna att han skulle kyssa Jesus så att de skulle veta vem de skulle arrestera. Judas, förråder du människosonen med en kyss? Så, med Judas förräderi arresterade de Herren. Petrus tog ut sitt svärd och skar av örat på högste prästens tjänare, Malkus. Men Herren Jesus rörde vid hans öra och helade honom. Även när han arresterades överflödade Jesus i kärlek och barmhärtighet för dem som skadade honom. Efter det flydde alla lärjungar, men Peter följde på avstånd. Jesus togs för att prövas inför Hannas och senare inför Kaifas. Peter satt utanför gården och en tjänsteflicka sa till honom: Du var också med Jesus från Galileen. Men han förnekade det och sa: Jag vet inte vad du menar. Sedan sa en annan flicka: Den här mannen var också med Jesus från Nazaret. Peter nekade igen och sa: Jag känner inte till mannen. Sedan sa någon för tredje gången: Säkert är du också en av dem, för din dialekt avslöjer dig. Peter började svära och förbanna och sa: Jag känner inte till mannen. Då goltuppen. Och Peter mindes att Jesus Kristus hade sagt till honom att han skulle förneka honom tre gånger innan tuppen gol. Så Peter grät bittert för vad han hade gjort. Vad gör kyrkan på långfredagen, Abona? På fredagskvällen lägger vi till orden Dagom, namba esmo, biebchois, apshobi, ne, afsoteria, foeb. I hymnen såg tätt igång. Vet ni vad det betyder? De låter väldigt viktiga. Jag skulle inte ens veta var jag skulle börja med min gissning. Oroa dig inte. Jag ska berätta det för dig. Men jag vill att du ska komma ihåg det. Så att när du ber de orden vet du exakt vad de betyder. Vi kommer ihåg det. Det betyder: Herren är min styrka, min lovsång och har blivit min heliga frälsning. Vi säger detta för att påminna oss om lidandet och korsfästelsen som kommer att äga rum. Vi läser också fyra evangelier varje timme. Under första timmen läser vi kapitel 13 till 17 från Johannes evangelium, som är kända som parakletens kapitel. I dessa kapitel talar Jesus om löftet om den heliga ande som han ska sända till dem. Kan du berätta för oss vad som hände sedan på fredagsmorgonen, Abona? Under den första timmen av långfredagen dömdes vår Herre Jesus Kristus i tre råd. Först fördes han till guvernören Pontius Pilatus, men när han fick reda på att Jesus var från Galileen skickade han honom till Herodes. Herodes förhörde och hånade Herren, men fann honom oskyldig och skickade tillbaka honom till Pilatus. När Judas hörde att Jesus skulle korsfästas tog han tillbaka silvret till överstepressen och sa: Jag har syndat genom att förråda oskyldigt blod. Och kastade silvermynten i templet. Judas ångrade djupt vad han hade gjort och var extremt skyldig, så han gick och hängde sig. Men detta är en stor synd. Gud är mycket barmhärtig, och om Judas bara hade bett om förlåtelse från Gud och ångrat sig uppriktigt skulle Gud säkert ha förlåtit honom. Under högtiden brukade Pilatus vanligtvis erbjuda att frige en fånge, så eftersom han ansåg att Jesus Kristus var oskyldig erbjöd han att frige honom. Men folket vägrade och valde istället att frige Barabbas, en rövare, och de ropade ut: Korsfäst honom! Pilatus tvättade sina händer och sa: Jag är oskyldig till den rättfärdigas blod. Det här får ni själva ta ansvar för. I kyrkan placeras en ikon av korsfästelsen, dekorerad med blommor och med ljus, på en ikonställning framför koret. Under den tredje timmen blev vår Herre piskad och fick 39 piskrapp. Och soldaterna tog vår Herre Jesus Kristus, ledde av honom och satte en scharlakans röd kappa på honom, en törnekrona på hans huvud och en käpp i hans högra hand.
De hånade honom och spottade på honom och tog käppen och slog honom på huvudet. Under den sjätte timmen bar vår Herre Jesus det tunga korset. Sedan hittade de en man som hette Simon från Cyren och tvingade honom att bära vår Herres kors till Golgata. Sedan erbjöd de Jesus Kristus ett surt vin som var blandat med galla för att minska smärtan. Jesus smakade på det men drack inte det eftersom han ville känna och uppleva alla smärtor av sin korsfästelse för oss. Han gick igenom allt detta för mig och dig. De korsfäste honom och delade hans kläder. De satte upp ett tecken som sa: "Det här är Jesus, judarnas kung." Och folket hånade honom och sa: "Du som bryter ner templet och bygger upp det på 3 dagar, hjälp dig själv om du är Guds son och stig ner från korset." Och överste prästerna sa: "Andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han är Israels konung. Han vill nu stiga ner från korset, så ska vi tro på honom." Men vår Herre sa: "Fader, förlåt dem, de vet inte vad de gör." 2 tjuvar korsfästes också med honom, en till höger och en till vänster. En av rövarna sa: "Är du inte Messias, fräls dig själv och oss." Men den andra rövaren sa: "Fruktar inte du heller Gud, du som är dömd till samma straff? Vi får vad vi förtjänar för våra missgärningar. Men den här mannen har inte gjort något fel." Sedan sa han till Jesus en av de vackraste och minnesvärda linjerna: "Vi ber även denna linje med hela vårt hjärta", med samma ord som tjuven använde. Han sa: "Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt rike." Och vår barmhärtiga och förlåtande Herre svarade med kärlek: "Sannoliken säger jag dig, idag ska du vara med i paradiset." Maria, Guds moder, Maria Magdalena, Salome, Maria, modern till Jakob och Josef samt Johannes den älskade, var alla där. Jesus sa till sin mor vid korset: "Kvinna, se din son." Sedan sade han till Johannes: "Se din mor." Och bad dem att ta hand om varandra. Gud såg fortfarande efter och brydde sig om andra på korset medan han själv hade extrem smärta. Så Johannes den älskade tog Sankta Maria till sitt eget hem och tog hand om henne. Det var mörker över hela jorden fram till den 9:e timmen. Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium and gathered the whole garrison around him. And they stripped him and put a scarlet robe on him. When they had twisted a crown of thorns, they put it on his head, and a reed in his right hand. And they bowed the knee before him and mocked him, saying, 'Hail, King of the Jews.' Then they spat on him and took the reed and struck him on the head." I kyrkan sjungs hymner som Taishori, som betyder "Detta är rökelsebehållaren av rent guld." Faitaf Enf, som betyder "Detta är han som presenterade sig på korset." Och Omonionis, som betyder "Oenfödde son." Under läsningen av evangeliet släcks ljusen för att påminna oss om mörkret som var över hela jorden vid den tiden. Och de sorgsna tonerna sjungs för den 6:e timmens liturgi. Efter det sjunger hela kyrkan och ber hymnen "Arepa Mevi", vilket betyder "Tänk på mig, Herre", som är orden den högra tjuven sa till Jesus när han bekände sin tro på att Jesus är Herren. I den 9:e timmen sa Herren: "Eli, Eli, lama sabachthin." Det betyder: "Min Gud, varför har du övergivit mig?"
sedan så att skriften kan uppfyllas, sa Herren. Jag törster. De fyllde en svamp med surt vin och blötlade den med isop och satte den vid hans mun. Herren sa, det är fullbordat. Och ropade med hög röst och sa, Fader, i dina händer överlämnar jag min ande. Sedan tog han sitt sista andetag. En stor jordbävning inträffade. Klippor splittrades, gravar öppnades, de döda reste sig och visade sig för många. Och tempelgardinen revs i två delar. När centurionen och de som var med honom såg allt som hände, sa de, verkligen var detta Guds son. I kyrkan sjungs den nionde timmen, också en sorglig melodi. Sedan, eftersom kropparna inte skulle få stanna på korset på sabbaten, bad judarna att benen på de korsfästa skulle brytas och att de skulle tas ner. Soldaterna bröt benen på de två tjuvarna, men när de kom till Jesus Kristus såg de att han redan var död, så de bröt inte hans ben. Istället genomborrade soldaten Longinus hans sida med ett spjut och blod och vatten kom ut. Under den elfte timmen togs Herrens kropp ner från korset. Under den tolfte timmen bad en rik man vid namn Josef från Arimataya, en lärjunge till Jesus, Pilatus, om Jesu kropp. Josef och Nikodemus tog Jesu kropp, svepte den i ren linneklädsel med kryddor och lade dem i en grav. De rullade sedan en stor sten för att stänga dörren till graven. Maria Magdalena och Maria, Josefs mor, såg var Jesus Kristus begravdes. Så i kyrkan på den tolfte timmen på långfredagen öppnas altarridån och böner äger rum i helgedomen. Vi gör 400 metanias, 100 i varje riktning, öst, väst, norr, söder, eftersom Gud finns överallt. Vi bugar oss och tackar Herren för hans kärlek till oss och all smärta han bar på grund av våra synder och för vår frälsning. Genom att göra det i varje riktning menar vi att korset var för hela världens frälsning. Efter det sker en procession av diakoner och begravningshymnen Golgotta sjungs. Sedan sveps ikonen över begravningsplatsen i vitt linne och begravd med parfym, kryddor och rosenblad. Prästen placerar två ljus på varje sida, liknande de två änglarna som var vid Kristi grav. Prästen sjunger psalm 1, 2 och 3 tills versen Jag har lagt mig ner och sovit. Wow, Abuna, jag är mållös. Jag kan inte tro att Herren gick igenom allt det där för oss. I år kommer jag att se på långfredagen på ett helt annat sätt. Jag förstår faktiskt vad som händer nu. Så vad händer på lördagen?